Har med sig Draft One. Där bakom finns också i spåren Nio As, Wise As. Inne på upploppet så rycker Forza Rapida undan. Får någon längd här inne på upploppet för Hans Grebas. Forza Rapida. Draft One kommer ut i banan. Luckan har kommit också för nummer 2 Hantops Calvados. Men de är för sent ute. Här invändigt där har vi nummer 5 Forza Rapida. Forza Rapida, nummer 5, tog hand om ledningen, vinner direkt i comebacken och gör det på ett bra sätt efter en tuff öppning dessutom och går ju undan rätt så säkert där över upploppet ändå. Hans Krebas tränar och kör 5 Forza Rapida. Dags då för V5 avslutningen, V4:ans tredje avdelning, V3 tar sin början. Tjejkvällsloppet som kommer där och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i kvällens sjunde lopp. Kvick inledning från 2 Hantops Calvados, 5 Forza Rapida, en bit ut i banan, ännu längre ut också nummer 6 Mildatu. Startgalopp har vi haft för 7 Ragalos. Kommer du den första svängen här så är det Hans Kreba som leder med nummer 5 Forza Rapida. Som är på väg upp till det första halvvarvet alldeles strax. 8 Rothschild hänger ute i spåren. De kommer till 500 meters passeringen här med Forza Rapida. Som kommer till 500 meter och stannar klockan på kilometertiden 1.10,5. I andra spår 6 Mildatu illa till ute i spåren nummer 8 Rothschild i rygg på ledaren. 2 Hantops Calvados andra utvändigt för 4 Butterfly Center. Tittar vi längre ner sen i andra spår 11 Silping Igor i tredje par utvändigt. Så är det nummer 10 Draft One som börjar stöta. Stöter ut 10 Green Balloon här via tredje. Först i tredje dock fortsatt nummer 8 Rothschild. Fjärde par invändigt är Tesselbe Rapida har framför sig 3 Speedy Patricia. När vi når 1000 meter på 12,9. Ska in här i slutsvängen 8 Rothschild fortsatt ut i spåren. Först i andra 6 Mildatu. Tvåa i tredje spår där befinner sig nummer 12 Cream Balloon har med sig där bakom Draft One nummer 10. Så ser det ut här strax i utgången av den sista svängen. Nio As, Wise As provar också bakom Draft One. Nu kommer de i vida spår. Bland annat så kommer Cream Balloon i tredje. Har med sig Draft One. Där bakom finns också i spåren Nio As, Wise As. Inne på upploppet så rycker Forza Rapida undan. Får någon längd här inne på upploppet för Hans Grebas. Forza Rapida. Draft One kommer ut i banan. Luckan har kommit också för nummer 2 Hantops Calvados. Men de är för sent ute. Här invändigt där har vi nummer 5 Forza Rapida.